Hej och tack både till er som medverkar live i flera hundra stycken här och till ännu många fler som brukar följa det här i efterhand. Och jag rekommenderar faktiskt att man gör både och, därför att en del av bilderna och siffrorna som dyker upp här kommer att passera snabbt, och då kan man ju gå tillbaka och titta på dem senare. Men det stora tacket är inte för de här 45 minuterna tillsammans, utan för det fina klimat- och hållbarhetsarbete som jag vet att väldigt många av oss där ute gör tillsammans. Jag heter Mattias Goldman. På 2030-sekretariatet så jobbar vi med transportsektorns omställning utifrån det svenska 2030-målet och numera också utifrån EUs 2030-krav och förväntningar på oss. Och vi ska nu de närmaste 45 minuterna gå igenom budgeten, som jag tänker att vi kan få upp på storskärm här. Och då gör vi det utifrån det perspektivet. Och vi börjar med att slå fast vad är husreglerna för house rules för mötet här på morgonen tillsammans. Det är, ni får ursäkta mina delvis ganska fula bilder, men det är några viktiga grejer att ha med sig. Är för det första att vi inte fäster någon värdering vid hur mycket pengar man spenderar. Egentligen tycker vi ju att klimatomställningen ska vara billig eller rent av lönsam. Så när andra pratar om hur stor klimat-, miljö-, hållbarhets-, transportsektor- och omställningsbudgeten är, så fäster vi inget värde vid det totalt sett. Det andra är att vi jämför inte med någon slags annan verklighet där någon annan politisk konstellation hade regerat. Det finns ingen sliding doors. Vi har den här verkligheten att förhålla oss till. Så vi kommer inte att göra någon ranking eller liknande. Det tredje med mokullan på bilder är att jag själv kan vara väldigt engagerad i biologisk mångfald och andra delar av den hållbara omställningen. Men det ingår inte i vårt uppdrag på 2030, och med våra futtiga 45 minuter tillsammans så tror jag att vi har tillräckligt mycket att hantera i alla fall. Stor respekt för de som arbetar med de frågorna, men vårt mandat är mer begränsat. Och den sista bilden där är att vi jämför inte heller med andra partiers förslag. Det som naturliga skäl, de har ju inte kommit än, utan regeringen har lagt sin budgetproposition och den ska sedan behandlas av riksdagen. Men också därför att det vi har att förhålla oss till är det regeringen har lagt fram. Och som en kort spoiler alert så bedömer vi ju att det i stort sett oförändrat går igenom riksdagen det som regeringen har lagt fram. De har ju genom Tidöavtalet egen majoritet, så att det vi ser nu är det som vi förväntar blir av, och då tycker vi att det är lagom att lägga huvudfokus där. En annan house rule är ju att det finns ett kommentarsfält där man kan ställa frågor som vi bästa så gott vi kan ska inarbeta under presentationen och möjligen hinna besvara på slutet. Vi har också fått underbart många frågor i förväg, och de flesta av dem täcker vi in med dagens presentation. Några ligger lite, apropå de här house rules, utanför det som vi har tänkt täcka in. Då får man tåla det. Och andra var kanske intressanta för just den som ställde frågan, men inte för väldigt många andra. Och då ska vi verkligen försöka till var och en av er komma tillbaka med våra tankar och reflektioner på de frågorna. Men kanske inte ta upp er andras tid om det inte är av så brett allmänintresse. Dessutom så fokuserar vi idag på budgetpropositionen. Här är kanske första skälet till att antingen ta en skärmdump eller titta på det här på inspelningen också. Och det är ju bara en del av den viktiga, eller de många viktiga processer som nu sker, som tillsammans bildar grunden för transportsektorns omställning och grunden för vår bedömning. Och vi kommer att komma tillbaka med andra webbinarier och andra remissvar och andra debattartiklar och allt det där ni vet som vi brukar hålla på med på 2030 för de här andra punkterna. Men vi har inte med dem i vår analys nu, delvis därför att de inte har presenterats än och delvis därför att ha ett tydligt fokus på budgetpropositionen som sådan. Och ni som känner oss sedan gammalt vet att vi har ett huvudsyfte med 2030-sekretariatet, och det är att förhoppningsvis kunna bjuda in till en underbar nyårsfest 2030. Mission accomplished, låt oss fira det vi tillsammans åstadkommit, att vi klarat klimatmålen som vi själva ålagt oss med svensk lag och som EU numera också ålagt oss.
Och vi vet ju att ibland behöver man vinna på övertid och ibland kanske man till och med behöver straffsparkarna. Men vinna det ska vi, och det här är grundinställningen för hela vår dragning nu. Kan vi ha den där utaviserade festen eller måste vi ställa in festen? Och det där är ju liksom inte bara en fest för festens skull, utan det är en fest för vår gemensamma framtids skull. Att vi vet att klimatutmaningen är akut. Vi ser dagligdags hur klimatförändringarna påverkar också i vårt närområde. Och att det är alldeles underbart varmt ute nu kan man ju njuta av i närtid. Men när det riskerar att bli det nya normala så måste vi förstå att det här är någonting som bör vara högst på allas vår dagordning. Det är det för oss på 2030. Och nu ska vi granska i vad mån det är det för regeringen och Tidösamarbetet. Och vår utgångspunkt är 2030-målet. Vi kommer ihåg att det målet togs fram av 7 av 8 riksdagspartier. Det är den bredaste enigheten jag nästan någonsin upplevt i svensk politik i någon avgörande sakfråga. Och dessutom så har det 8:e partiet ju sagt att vi står faktiskt också bakom de där målen. Sen har vi hört från regeringen att målen är under omvärdering eller utvärdering eller omarbetande. Men det är också en regering som betonar lag, ordning och god vandel, och då är det värdefullt, tänker jag, att påminna om att det som är svensk lag är och förblir det tills riksdagen beslutat något annat, och det har den inte. Så vår utgångspunkt är egentligen, som alltid, inte att vara en kravmaskin bland andra, utan att vara en löftesleverantör. Kära politiker, det här har ni lovat, det här har ni lagstiftat, så här går det till för att uppfylla det. Och då börjar man ju förstås med hur ligger landet och hur tänker man att landet ska ligga. Vi delar in det i tre delar. Först har vi vinnarna i budgetpropositionen för 2025. Sen har vi status quo, det som inte riktigt förändras inom omställningen. Och sen har vi ju tyvärr också ett antal förlorare. Om vi börjar med det som är tydligt vinnare, så vi har mungiporna uppåt. Och också för att kanske kontrastera mot den bild som getts utåt, att det enbart, tycker jag det ibland låter som, enbart är elände i denna budget. Sen kommer jag göra en samlad bild, och jag kan göra en spoiler alert där att den kommer inte att vara entydigt positiv. Men vi börjar med de delar som man kan utnyttja om man sitter i ett företag med en vagnpark, eller man sitter som biodrivmedelsproducent, eller man sitter i en kommun eller region, eller sitter hemma vid sitt köksbord, eller alla andra möjligheter där man vill vara en del av omställningen. Vad har vi då för verktyg som kanske vässas, förbättras något i budgetpropositionen? Och tyvärr måste vi börja med en helt annan vinnare. Med ett litet frågetecken därför att det är ju tydligt att en mycket stor satsning budgetmässigt från politiken är att göra de fossila drivmedlen billigare. Ni vet att man höjer reduktionsplikten, som vi kommer att komma tillbaka till summa 10% från dagens 6. Och samtidigt så sänker man skatten på bensin med ungefär 75 öre litern och lägger dieselbeskattning på EUs lägsta nivå, vilket varierar lite för att vi beskattar i kronor, men lägsta nivån uttrycks i euro. Och det där ska leda till, enligt regeringen, oförändrat pris och enligt samarbetspartiet Sverigedemokraterna faktiskt lägre pris vid pump. Och det här är en stor satsning från regeringen på drygt 5 miljarder per år från 2026 och lite mindre 2025, därför att det tänks införas i princip från halvårsskiftet. Och att vi sätter vinnare frågetecken där beror ju på att forskarna, statsvetarna, nationalekonomerna är överens om att träffsäkerheten när man till exempel vill gynna bilberoende på landsbygd är ganska dålig när man sänker skatten på fossila drivmedel för alla. Man får ganska lite bang for the buck för dessa ganska många miljarder, och samtidigt så innebär det ju en ganska kraftig utsläppsökning jämfört med att inte göra den här skattesänkningen. Så att i regeringens eget underlag så pekar man på andra åtgärder som skulle ha större träffsäkerhet och som inte skulle ha den här kraftfulla ökningen av klimatpåverkan, som vi påminner om att det hade varit bättre. Men vi har också trots allt en viss förståelse för att detta lovades, som ni ser i plakaten där, i valrörelsen från i princip samtliga partier i regeringskonstellationen. Så entydigt vinnare på billigare fossila drivmedel i Sverige är ju de som inte hade kunnat få något annat, därför att de inte skattar i Sverige och inte får social välfärd i Sverige. Det är till exempel åkerier, där vi nu ser en fundamental skillnad. Att tidigare så kom till exempel polska åkerier kom hit med full tank och tankade så gott det gick i Polen. Nu kommer man hit med så tom tank som möjligt, och vi har blivit land för fossiltankningsturism.
Dels bara sådana som åker över gränsen och tankar och sen tillbaka igen, och dels sådana som fyller lastbilen här. Det här är inom parentes en bild när polska åkerier blockerar transporter från Ukraina. Jag har ingen värdering i vem man vill stötta, men jag tror att det inte är självklart att svenska skattepengar ska gå just till den typen av stöd. Att det inte är självklart för många av oss runt det virtuella bordet här att vi vill använda skattemiljarder på detta sätt. Men entydigt så har vi en grupp vinnare här i alla fall. Det fossila jordbruket är också tydligt vinnare därför att man förlänger skattenedsättningen som nästintill är en skattebefrielse på diesel till jordbruket, skogsbruket och vattenbruket. Och det gör man utifrån att det tidigare infördes när den fossila dieseln var väldigt dyr. Och när man nu förlänger det så sker det mot de allra flesta remissinstansers önskande. Det sker också mot Naturvårdsverkets bedömning att det här kraftigt ökar utsläppen. Och många av lantbrukets egna aktörer säger ju förstås att vi vill gärna ställa om till de förnybara drivmedel som vi delvis själva producerar. Den här traktorn skulle lätt kunna gå på RME eller HVO. Den skulle med lite större besvär kunna gå på närproducerad, gårdsproducerad, kanske rent av biogas. Men det är klart att om man får skattebefrielse för den fossila dieseln så är den omställningen svår. Och när vi ändå är inne på det där jordbruket så när reduktionsplikten aviserades att den skulle höjas till 10%. Som finns med i skrivningarna från regeringen, men det är också en separat proposition ska komma i detta ärende och den är just nu ute på remiss, vilket jag kommer att återkomma till. Så var ju de första kommentarerna att här vinner biodrivmedelsproducenterna tydligt. Reduktionsplikt upp från 6-10%, det är bra för drivmedelsproducenterna av det förnybara som behövs för att klara den höjda plikten. Men ni som har följt med i det finstilta i den nya reduktionsplikten vet också att tidigare var det ju en reduktionsplikt enbart för förnybara drivmedel in i de fossila. Nu är det också en reduktionsplikt för elektrobränslen, vilket vi entydigt välkomnar, även om prisnivån på elektrobränslen, åtminstone i närtid, är så pass hög att vi inte tror att det blir mycket till volym där. Men det pekar ändå på en väg framåt. Däremot är vi mer skeptiska eller avvaktande till att nu ingå också från nästa halvårsskifte. Tänks också ingå publik laddning. Och varför är man då skeptisk till det? I grunden är det ju kanske värdefullt att ha alla delar av omställningen i ett och samma instrument. Dessutom är det i linje med EUs förnybartsdirektiv RED 3. Men om man sätter kvotplikten på 10% och dessutom som regeringen säger att det ska gälla hela mandatperioden och faktiskt ända fram till och med år 2030. Så vet vi ju att den publika laddningen kommer att öka. Dessutom vet vi att mycket av den publika laddningen som finns där ute redan finns där. Alltså inte ger någon additionell klimatnytta jämfört med bara business as usual. Och för varje kilowattimma ökad publik laddning, ja då minskar ju kraven på att man ska minska utsläppen i drivmedel man tankar. Så varje kilowattimme laddning innebär mindre förnybart och mer fossilt i drivmedlen. Och exakt hur det där kommer att utformas vet vi inte. Det finns rent av möjligheter enligt EU-direktivet att man räknar in all laddning. Bara man kan skilja elen som används till våffeljärnet eller till tvättmaskinen från den som används till att ladda bilen. Och dessutom finns det möjlighet enligt RED-direktivet att använda multiplikatorfaktor upp till 4 för detta. Och då blir det ganska snabbt när vi räknar på det, det kan ni hitta i vårt remissvar, ganska snabbt en faktiskt lägre reduktionsplikt för de förnybara drivmedlen än dagens 6%. Det blir det oavsett utformning, inte direkt. Men när vi närmar oss 2030, om man inte successivt höjer reduktionsplikten, ja då blir det de facto mindre förnybart i drivmedlen. Och då skulle vi sätta snarare vinnare de fossila drivmedelsproducenterna än biodrivmedlen. Men jag tycker att vi hellre ser glaset som halvfullt än halvtomt, så vi utnämner det som vinnare light i alla fall. Samtidigt så är det då jämfört med den reduktionsplikt vi nyligen hade och inte jämfört med den tidigare sjupartiöverenskommelsen. Att stegvis höja det till mycket högre nivåer, som ju vi minns att Riksrevisionen sa är ett kostnadseffektivt styrmedel som man nu har valt bort.
Och det här pekar också på oron för producenterna att det är väldigt hackigt, därför att den där 6-procentaren, som i och för sig var ledsam ur klimatperspektiv och var en viktig anledning till att man såg ut att bomma alla klimatmål, vilket vi kommer tillbaka till, den 6-procentaren sades kunna gälla hela mandatperioden, och nu kommer en ändrad direktiv, en viss förbättring förmodligen, men ännu ett exempel på hur ryckigt och svårförutsägbart och svårplanerat det är för producenter och konsumenter när det inte finns en tydlig färdväg framåt. Men en tydlig vinnare i alla fall är biogasproducenterna. Där ökas biogasstödet fram till 2027. Varje gång ni ser en tabell här så är det tabeller som är direkt klippt och klistrade från regeringens budgetproposition, utgiftsområde 20 för det mesta. Vi har också tittat på de som heter kommunikation och de som heter energi. Men framförallt är det från miljö- och klimatutgiftsområdet. Och det här är i huvudsak förstås superpositivt, men just nu är ju, och det är ganska långt just nu, är ju biogasen inte skattebefriad utan beskattas fullt ut som vore det ett fossilt drivmedel. Och det är klart att då kommer inte mycket av den här nya biogasen att hamna i transportsektorn. Här är vi mest i luven på EU-kommissionen som behöver ge Sverige förnyat tillstånd att skattebefria biogasen. Men vi vill ju också förstås att regeringen för det första driver på allt vad de kan, och för det andra har alla pappren redo så att dag ett när kommissionen säger nu kan skattebefrielsen återinföras, att man de facto gör det. Vinnare, och här måste vi ha en liten asterisk, är ju elbil på landet. Därför att regeringen, det tror jag ni kanske har följt, har ju utlovat en ny elbilspremie med fokus på de som bor på landet och inom det fokus på folk som kanske inte är alltför stadda vid kassa. Jag tror att man kan räkna med där till exempel att det blir ett pristak så att ungefär bilar upp till den typen vi ser på bilden kan tänkas omfattas. Och det här var det några som direkt dömde ut att det är bara 10 miljoner, men faktiskt är det bara 10 miljoner 2025 för att förmodligen höjas till 800 miljoner 2026 och 800 miljoner 2027. Och då är det ju faktiskt medel som verkligen kan göra skillnad för att påskynda omställningen för de grupper som hittills har haft svårat att kunna bli del av elektromobilitetsomställningen. Och en anledning till denna plötsliga, vad ska man säga, givmildhet från politiken är ju att vi såg ut att inte klara EUs krav för att få pengarna från återhämtningsfonden. Det var bland annat därför att reduktionsplikten sänktes så kraftigt. Så vi behövde lämna in från Sveriges sida nya utsläppsminskande åtgärder som dessutom skulle kosta pengar, var helt avgörande för att kunna visa tillräcklig klimatandel av pengar som används i Sveriges återhämtning. Och då är det här också formellt avhängigt av EUs godkännande att man kan ge det här stödet. Det är inte jag jätteorolig för. Jag är lite orolig för utformningen. Dels menar vi att den här premien bör finnas men successivt minskande hela vägen fram till 2030. Vi är trötta på de här premierna som finns ett drygt år, som till exempel skrotningspremien, som i övrigt, vi nämnde den inte ens för den är inte med i budgetpropositionen nu utan har antagits tidigare. Men vi tror att oerhört få kommer att gå direkt från skrotbil till elbil. Och elbil för landet behöver också ha ganska långa tidsramar för att man ska kunna få in det i sin hushållsbudget och i sin planering och när man byter ut tjänster och förmånsbilar och liknande. Och sen vill vi att den där premien ska vara relativt stor. Det kan ju verka som att det är slöseri med pengar, men slöseri med pengar är en låg premie. Därför att en låg premie, då ger man bara pengar till de som ändå skulle ha skaffat elbilen. Den behöver vara så hög så att den får folk över tröskeln. Vi hade inte råd, vi kunde inte prioritera, nu får vi råd. Och det där kan verka kontraintuitivt, men ni kan på vår hemsida redan nu hitta våra förslag på detaljerad utformning. Och den där 2025 ger oss ju, jag hade velat ha premien på plats nu, så är det ju. Men den ger oss andrummet att få till en riktigt bra utformning 2026. Ni märker hur vi jobbar här med det halvfulla glaset. Publika laddaktörer, om vi är inne på elbilarna, ja de är ju vinnare av samma skäl som jag kliade mig i huvudet nyss om det här med reduktionsplikten och hur den är utformad. Om man är en publik laddaktör, till exempel Lidl här som redan har satt upp laddarna, ja då omfattas man ju inte av krav sedan gammalt på att uppfylla en viss reduktionsplikt, utan plötsligt sitter man med trumf på hand. Varenda kilowattimme publik laddning som man säljer, då har man ett litet certifikat. Så man ringer något av drivmedelsbolagen och säger vill du köpa det?
Och så kommer man att göra upp en affär sinsemellan där. Det blir inte som utsläppshandeln att det finns ett fastställt pris, även om det så småningom kommer att liksom utkristalliseras. Vad är det där värt då? Och jag och många med mig gissar att någonstans kring 50 öre per kilowattimme publik laddning skulle det här kunna leda till prissänkningar för laddningen. Och någonstans tänker jag också att de här aktörerna skär emellan. Och det är ju inte nödvändigtvis alls fel att det är tydligare lönsamt att publik laddning blir lönsamt eller blir mer lönsamt. Även om det finns mycket där som är värt att titta noga på. Till exempel när man ser en laddare på OKQ8 och så står det OKQ8 på det, men det är också en Skellefteåkraftlogga. Vems kilowattimmar är det där? Hur ser den affären ut? Det kommer att påverka priset på laddning och framförallt kommer det att vara väldigt spännande att följa de uppgörelserna som nu väntar. Och det räcker att man har en enda publikladdare för att man plötsligt har någonting som man skulle kunna sälja. Och hur det där sen används, det ska vi återkomma till, för vi vill ju inte heller att det betyder, som jag var inne på innan, att man gör mindre vid pump. Här har ni de medlen som också kommer att göra publika laddare till en tydligare vinnare. Men ni ser att ökningen är 2027 framförallt. Eller det är faktiskt en minskning 2026 till och med. Och 2027, den minnesgoda vet att andra söndagen 2026 i september så har vi val. Vilket betyder att det där får man säga att det är ett löfte om en målsättning. Energilager är tydliga vinnare, men jag tror det är 100 miljoner i årets budget och sen ökar det successivt framåt. Och riktigt hur det där är utformat är faktiskt inte bestämt än. Och än så länge så är det den typen av energilager som vi ser på bilden som är tänkta. Men en elbil och inte minst ett större elfordon med rejäla batterier kan ju vara väl så stort energilager som en typisk Powerwall från Tesla eller liknande. Så vi vill ju att energilager inte ska uteslutas bara för att de är på hjul, utan så småningom så bör Vehicle to Grid och Vehicle to X kunna finnas med i stödet för energilager om det tydligt har den funktionen och också används på det sättet. Där är också detaljerna fortfarande inte riktigt klara och där jobbar vi gärna tillsammans med er runt bordet som är experter på detta. Vinnare är förstås, det har ju diskuterats mycket, fossilflyget. Jag tror att några har märkt att det uppstod viss, vad ska man säga, både glädje och mindre glädje när vi så tydligt från 2030 markerade att vi har inte tyckt att flygskatten har varit optimalt utformad. Det är ju en skatt för alla flyg, lika hur flyget än är. Elflygen finns knappt än, men biobränslen, Sustainable Jet Aviation Fuel, finns absolut. Och det finns också absolut stora skillnader mellan de bästa och de sämsta flygen. Och då tänker vi att man borde ha något bonus-malus liknande system. Och vi hörde från regeringen att de argumenterade ungefär på det sättet att flygskatten är ju lika för alla och därmed dum och därmed borde den tas bort. Och då tänkte vi att då finns det möjlighet att införa någonting som faktiskt är styrande och gynnar flygets omställning, påskynda den. Och det är inte rocket science, utan Swedavia har redan det i mild version på både Arlanda och Landvetter. Har man lägre klimatpåverkan betalar man mindre när man landar. Och det finns till och med en extra bonus om man har riktigt låg klimatpåverkan. Och det där skulle man kunna bygga vidare på. Det valde regeringen att inte göra. Utan man tog bara bort flygskatten och kom inte med något annat. Och det innebär ju då dels att statskassan urholkas med de medel som ni ser på bilden där. Och dels att utsläppen från flyget ökar. Dessutom så minns ni kanske att den förre moderate finansmarknadsministern Peter Norman utredde hur ska stödet se ut till regionala flygplatser framgent. Och då skrev han väldigt klokt, tyckte vi, att det ska ju förstås vara kopplat till den gemensamma målbild vi har, de klimatmål vi enats om. Och när man nu läser budgeten så finns det inga sådana skrivningar alls, utan stödet till regionala flygplatser är helt frikopplat från de klimat- och hållbarhetsförväntningar som vi har på flygplatserna. Det tycker vi är en dubbelt missad chans, och det är förstås fossilflyget som gagnas av detta och det hållbara flyget som fick en lite brantare take-off än vad man hade behövt ha.
En kanske detalj, men den är viktig trots allt, är att husbilsägarna malus tas bort där. Jag undrar vem det är som har varit skicklig lobbyist för dem. Därför att på husbilsidan så finns det ju nu mer hållbara alternativ än att köra på fossildiesel. Det finns laddhybrider och det går att konvertera till gas hos Convegas i Växjö och mycket annat. Och dessutom så sa självaste lagrådet att det vore dumt att just ta bort malusen för husbilsägare. Därför att det, då liksom är man inte lika inför lagen. Varför ska just de slippa malusbeskattning? Sen är det en ganska liten kostnad för statskassan, och för klimatet är det kanske inte det som helt är liksom den viktigaste skälpen av allt det vi identifierar. Men signalen är viktig och olycklig och urholkar än en gång det bonus-malus-system som vi tvärtom menar att man ska successivt bygga vidare på och bredda. Nu har vi gått igenom alla de positiva delarna. Delar av vinnarna var ju sånt som man ur klimatperspektiv verkligen inte skulle önska vara vinnare, men det fanns också sånt som vi kan använda oss av. Och så har vi några grejer som är status quo, om ni minns det här bandet, alltså som ligger lika jämfört med tidigare. Och det är också en bedömningsfråga. Jag tror att ni har sett att regeringen har sagt att klimatklivet utökas, och sen har oppositionen sagt att det minskas. Och vad gäller egentligen där? Ja, det är därför vi lägger det i status quo, därför att när det blir så partipolitiserat så tar vi ett steg bakåt och ser å ena sidan att jämfört med den föregående budgetpropositionen och vår dragning i fjol av det här, så utökas stödet till klimatklivet. Det är mer medel än vad man tidigare räknade med att man hade att hantera. Det tycker vi är värdefullt, och i chattfunktionen ser ni också en länk där vi till vår dragning tillsammans med Naturvårdsverket av klimatklivet, så att så många som möjligt kan lämna in så bra ansökningar som möjligt. Och inte minst så lyfter vi fram underbara 2030 partner som har jättebra lösningar inom laddinfrastruktur, biogas, vätgas och annat som man kan få stöd för. Så långt så ser det ju väl ut. Och varför är man då kritisk? Jo, därför att om man jämför med årets anslag så är det ändå en minskning på 1,5 miljard, mycket mindre pengar till klimatklivet nästa år än vad det har varit i år. Så då får ni själva välja om ni tycker att det här är positivt eller negativt. Det vi neutralt kan konstatera är ju att inför valet så fanns det en jargong från stora delar av regeringskonstellationen mot klimatklivet, att det var flum och det var dåligt. Och då är vi glada att åtminstone har kommit så långt så att man förstår att det här är kostnadseffektivt och har lett till en omställning i hela landet, och där i princip alla har möjlighet att vara delaktiga. Vi värnar detta instrument. Vi hade väldigt gärna sett att det legat kvar på 5 miljarder, men är ändå positiva till att åtminstone ha större medel än tidigare. En status quo är ju regeringens storsatsning på CCS och bio-CCS, alltså att lagra koldioxid. I år, eller liksom i nästa budget för 2025, händer det inte mycket, men från 2026 blir det enligt regeringens förslag åka av. Då är det många miljarder ända fram till mitten på 40-talet när vi ska vara netto noll svensk klimatpåverkan. Och den första omvända auktionen sker nu i höst, där den som begär minst pengar för att lagra koldioxid kan vinna anbudet. Det här har ju en spännande potentiell koppling till biodrivmedel, till elektrobränslen och liknande. Om man kan fånga upp och lagra koldioxiden från det, då har vi ju riktigt hållbara drivmedel från transportsektorn. Och vi är angelägna att det inte bara blir från till exempel cementproduktion och liknande, utan att det tydligare kopplas inte bara till sånt som är dåligt och ska bli lite mindre dåligt, utan sånt som är bra och kan bli bättre. Vi hade nog trott att vi skulle få ökade anslag till klimatanpassning i budgeten. Det är, om man är generös, är det oförändrat. Är man lite hårdare skulle man säga att de här knappt 100 miljonerna om året dels är alldeles för lite förstås, och dels ju urholkas i takt med inflation och andra uppskrivningar. Och det här är också ett bekymmer för våra kommuner förstås, där väldigt många plötsligt vaknar upp till en situation som denna och förstås inte kan hantera det och då inte vet vad som gäller. Där det blir för ad hoc vad man ska göra för att klimatanpassa i efterhand och för lite pengar ute för att klimatanpassa i tid. Här påminner vi också om NATO-medlemskapet, där ju NATO väldigt tydligt påminner oss om att till exempel Malmbanan måste fungera mycket bättre än idag, Inlandsbanan också. Och delar av detta hoppas vi fortfarande, därför vi inte gör en hårdare bedömning här,
att det finns med i den kommande infrastrukturpropositionen, som ju rimligen, den handlar mycket om att lappa och laga. Den handlar också om att bygga en del nytt, och förhoppningsvis handlar den också om att bättre skydda det befintliga. På tågsidan så är det inte jättemycket nytt, och vi gör ingen stor analys där, därför att, eller infrastruktur ska jag säga, därför att där kommer infrastrukturpropositionen i närtiden, så datumet där i början. Och där är vi glada att det blir den största någonsin med ungefär 1200 miljarder kronor. Det räcker fortsatt inte för att få bättre ordning på allt som finns där ute och göra den storsatsning som behövs. Men det är åtminstone ett kliv i rätt riktning, och vi avvaktar med våra fördjupade kommentarer till förslaget kommer. Men under tiden jobbar vi förstås dygnet om att få in de bästa möjliga förutsättningarna där. Och är faktiskt glada att regeringen har tydligt påmint Trafikverket om att steg 1 och steg 2 åtgärder tydligare ska prioriteras. Alltså, vad kan vi göra med befintligt system snarare än att asfaltera mer eller lägga ut ny räls. Och det är ju extra viktigt därför att 2030-målet är i sån närtid, så nästan ingen ny infrastruktur hinner vara en del av lösningen. Sen har vi ju några tydliga förlorare. Jag är glad för frågorna som kommer här. Jag ska försöka hinna med dem också och ta dem på slutet. Vi har några tydliga förlorare, och om vi börjar med några som jag knappt hade tänkt nämna men som vi faktiskt har fått frågor om i förväg, så har vi ju nu delvis statsfinansiering för internationell tågtrafik, och den minskas så småningom för att sen till 2027 enligt regeringens förslag helt tas bort. Och då kommer ni ihåg att 2027 då har vi haft ett val dessförinnan, så att det här är också ett löfte om en målsättning som kanske inte alla är lyckliga över. Det är ingen jättestor budgetpost, och i huvudsak så handlar det ju, eller delvis i alla fall handlar det faktiskt om utsläpp utanför Sveriges gränser. Men eftersom vi fick fråga om det så tar vi kort upp den. Industriklivet har varit lite fram och tillbaka i regeringens politik. Så här har man sagt tidigare, men nu väljer man att ganska kraftfullt sänka Industriklivet. Det sänks lite grann 2025. 2026 mer än halveras det. Och det där tror vi är väldigt olyckligt, dels i sig, därför att vi står inför en stor industriell omställning, men också därför att vi ju nu har en ganska besvärlig diskussion om vilken är statens roll i detta. Där det på något sätt har blivit så att om man är borgerlig ledarskribent så måste man vara skeptisk till en del av de investeringar vi ser nu. Vi tror att de här investeringarna behövs. Vi tror att Sveriges framtid är att vara ledande i den hållbara industriella omställningen. Vi tror att staten har en roll i detta. Vi tror att det inte ska ske ad hoc utan med tydliga kostnadseffektivitetsbedömningar, som är just det som Industriklivet och Klimatklivet gör. Och därför så är vi, även om det bara delvis är transportsektorns omställning i Industriklivet, så är vi olyckliga, och klimatet är också olyckligt över denna kraftfulla nedskärning. Vi ser också att man i regeringen nu berättar att stadsmiljöavtalen fasas ut. Det visste vi sedan tidigare. Det delas bara ut pengar till sånt som redan finns. Och vi hade nog tänkt att man skulle berätta vad kommer sen då. Är det ett landsbygdsmiljöavtal? Är det en ny kollektivtrafikmiljard? Är det en framkomlighetsmiljard som vi har föreslagit? Är det en ny cykelsatsning som regeringen i princip har förpliktat sig till när man skrev under europeiska cykeldeklarationen? I regeringens budgetproposition är det inget av detta. Vi brukar alltid prata om bilen, bränslet, beteendet, och på beteendeskiftet så måste man tyvärr konstatera att det är tunnsått i detta. Även om det, som det kommenteras i chatten här, så har Trafikverket alltid i uppdrag, steg 1 och steg 2, och nu har de i uppdrag att i en särskild utredning berätta för regeringen hur det bättre ska kunna vara kostnadseffektivt och vad som då är prioriterat. Och där har vi hört från måldirektör Eliasson att de menar att det är svårt att göra särskilt mycket på steg 1 och steg 2, men andra, inklusive statliga och halvstatliga aktörer som IVL, påpekar att det går att göra mycket på detta område, vilket ju också är vår bedömning. Och sen har vi kanske det riktigt stora när vi börjar liksom se den samlade bilden här. Så hörde vi ju på regeringens presskonferenser strax innan man la budgetpropositionen att ett antal olika klimatmål ska nås. Och andra, inklusive vi, har varit mer skeptiska till detta. Och då skickar jag denna väg en eloge till de tjänstemän som skriver
underlagen i budgetpropositionen och gör en tjänstemannamässig bedömning av vart leder politiken samfällt. Och det här är inte vår bedömning eller Naturskyddsföreningen eller Miljöpartiet som man kan tänka sig, utan är regeringens egen. Att de övergripande klimatmål som man ska sikta in sig på, de uppnås inte med nu beslutad och nu föreslagen politik. Vad gäller ESR så tänker sig regeringen att det ska nås därför att man har utsläppsrätter över från tidigare, i klartext från tidigare regeringars politik som överträffade den tidens klimatmål för ESR är ju kumulativt. Och man tänker sig också att de utsläppsrätterna inte som tidigare ska säljas och ge intäkter till statskassan utan helt enkelt användas som en del av målet. Och sen vet vi att ESR är kommunicerande kärl. ESR är ju utsläppen från transportsektorn, från jordbruket och skogen. Transportsektorns utsläpp kan man minska snabbt, slarvigt uttryckt, med ändringar inte minst på beteendesidan. Jordbrukets tar mer tid och har legat ungefär stabilt under lång tid. Och skogens är lite, den är knepig därför att delvis så har det att göra med hur är tillväxten i skogen just då. Så det beror på väder och vind bland annat. Och sen så vill ju den här typen av regering inte allt för mycket minska avverkningen i skogen. Och med de utgångspunkterna så kan man tänka sig att det vore värdefullt att överprestera på ESR därför att det är kommunicerande kärl i en ganska komplex matris med LULUCF-kraven, alltså vad man måste minska specifikt eller hur mycket man måste lagra i skogen. Och överpresterar man genom att minska utsläppen kraftigare än vad man måste i transportsektorn inom ESR, ja då har man buffert på LULUCF och skogsområdet. Dessutom är det ju så att regeringen valde av två scenarier från Naturvårdsverket att förlita sig på det mer optimistiska. Vi tänker att klimatfrågan är rätt allvarlig. Det är det allvarligaste vi står för i vår tid. Dessutom så är kostnaden för att missa ESR-målen betydande. Då måste man antingen köpa utsläppsrätter från Rumänien eller Bulgarien till exempel, som ser ut att kunna överprestera sina mål. Eller om till exempel Tyskland har gått före och köpt dem, sådana affärer verkar vara pågående. Ja, då måste man helt enkelt betala böter till EU. Och vi tänker att inte minst en tidig konstellation av partier borde vara intresserade av att använda de pengarna i svensk ekonomi istället. Skickar man pengarna till Rumänien och Bulgarien då kanske det finansierar elbussar, laddinfrastruktur, biogassatsningar där som då ger jobb där. Och jag har absolut inget emot det, men jag tror att många skattebetalare säger att är det inte bättre att de satsningarna sker i Sverige. Det finns ju också en bild som jag tror att det är värdefullt att delvis ifrågasätta, att det är kostnadseffektivare utomlands. För det första vill vi i kostnadseffektivitetskalkylen inte bara räkna in klimatpåverkan per krona, utan också nyttan av att vi får trevligare städer, minskat buller och liknande när det är fler elbussar. Vi får fler jobb i lantbruket när det är mer biogas och så vidare. Alla de effekterna som inte räknas in när man bara pratar kostnadseffektivitet. Men dessutom och mer övergripande så sägs det ofta att vi har plockat de lågt hängande frukterna. Och vi sätter ett stort frågetecken för det. Det finns mycket enkla åtgärder att göra fortfarande, inte minst genom effektivisering. Men också är det ju så att den första solcellen på taket, den första snabbladdaren, den första elbilen kostar mer än när det börjar bli det nya normala. Så att ganska mycket så ser vi en sjunkande kostnadskurva med kostnadsinlärning och dessutom ett ökande inhemskt näringsliv som ju lättare gör affär på den här typen av åtgärder när de sker i Sverige än när de sker i Sydosteuropa. Så en stor förlorare måste man säga är klimatmålen, även om möjligen ESR-målet till 2030 faktiskt nås. Och sen vill vi också prata lite allvar här. Vi får en bra fråga om regeringen har gjort riskanalys här. Vi har inte fått det fullständiga dokumentet än. Det är ju väldigt värdefullt att få till exempel Naturvårdsverkets två scenarier och räkna på det. Vi har också pratat med Klimatpolitiska rådet senast på konferens igår, som ju inte heller har fått det fullständiga underlaget, men deras opolitiska expertbedömning är också att det är en riskabel väg att ensidigt förlita sig på det mest optimistiska scenariet i sin politik. Speciellt som man då, efter att det scenariet togs fram, har lanserat nya åtgärder som faktiskt ökar utsläppen. Allt det som vi nu har gått igenom på den utsläppsökande sidan var inte känt när Naturvårdsverket gjorde sin bedömning.
Men låt oss också, för att prata det språk som Tidöpartierna gör, prata lite lag, ordning och god vandel. Och då hörde vi på presskonferensen inför budgetpropositionen från Podmokhtari och från Svantesson att man fokuserar på dels EU-målen och dels Sveriges långsiktiga 2045-mål. Och man pratade om etappmålen som någon slags hållpunkter längs vägen. Sån är svensk lagstiftning inte skriven. Det finns inte i svensk lag mer och mindre viktiga lagar. Det står inte i klimatlagen, antagen 299 röster för och 50 röster emot, att man kan bry sig mer om det långsiktiga klimatmålet än målen längs vägen eller sektorsmålet. Alla är svensk lag. Dessutom om man vänder sig till klimatforskarna och frågar: vad tycker ni är viktigast? Då säger klimatforskningen: det viktigaste är de kumulativa utsläppen. Det viktigaste är att inte få mer koldioxidekvivalent i atmosfären. Det vill säga snabba utsläppsminskningar är viktigare än de som sker längre fram i tid. Så klimatmässigt är det fel att fokusera på 2045 och att tona ner eller ignorera delmålen för 2030 är olagligt. Vi menar också att det här, regeringen skriver att det här har inga konsekvenser för Sveriges internationella åtaganden. Jo, det har det, därför att vi ser att flera av EUs åtaganden mot oss ser ut att inte uppfyllas. Och då har vi också redan pratat om att det får en tydlig kostnad från EUs sida. På svensk sida så kostar det inget för riksdag och regering att bomma de svenska klimatmålen. Men det är samma som det finanspolitiska ramverket. Det har heller ingen sanktion. Det är svårt för en regering att straffa sig själv. Och här tänker jag att vi förväntar oss, vi är löftesleverantören, men vi vill också leva i ett samhälle där man kan lita på att kanske inte den lilla kiosken på hörnet, men åtminstone vår riksdag och regering, att de är laglydiga, följer lagarna de själva beslutat i bred enighet. När vi ändå är inne på lag och ordning så påminner vi också om att flera av de saker som vi pratat om här, vilken beskattning ska det vara för drivmedel, hur blir reduktionsplikten utformad, de ligger i budgetpropositionen. Och det ska komma en särskild proposition om beskattningen av drivmedel den 17 oktober, såg ni på en av de första slidesen. Men just de frågorna är ute på remiss fram till den 12 november. Många av dem som är på mötet idag är remissinstanser i detta. Och jag känner mig trampad på. Jag tycker inte att det är en stor respekt för oss remissinstanser och för organisationen Sverige och för expertmyndigheterna som är kallade att skriva remissvar. Att man efter den 12 november ska skriva och läsa från regeringens sida vad vi tycker och tänker om de här förslagen när regeringen redan har lagt fram dem i budgetproppen och redan lägger fram dem i särskild propp nästan en månad innan vi tänks tycka till om detta. Så går det inte till när man har lag, ordning och god vandel, utan då lyssnar man först på förslagen och visar att man tar till sig det som kommer in. Och sen lägger man förslaget. Det här är omvänd ordning och det är dålig respekt för organisations-Sverige. En kort sammanfattning av några av delarna här. Vi har gått igenom delarna där vi ser att det finns flera positiva delar. Det tycker jag är värdefullt att säga. Bra regeringen i dessa, men vi ser att de räcker inte alls för att uppväga de negativa. Och de räcker inte alls för att klara de klimatmål vi står inför. Och då nästan slutligen så ser vi att det finns en form av överrock där i form av EU. Vi har ju betonat de nationella klimatmålens betydelse för att ha hängslen och livrem. Inför EU-valet såg det ut att klimatskeptiska krafter kunde överta majoriteten i EU-parlamentet. Vi såg att det inte blev så. Vi såg inte minst att många svenska EU-parlamentariker tar väldigt värdefulla och viktiga positioner i EU-parlamentet. Och vi ser en kommission där i och för sig många av kommissionärerna inte är de mest klimatdrivande, men några av dem är det, som till exempel klimat- och hållbarhetskommissionär Ribera som också är viceordförande, och van der Leyen själv räknar jag dit. Och vi ser att jag har läst alla och jag kommer snart med en sammanfattning, alla de brev som van der Leyen skriver till sina kommissionärer om vad de ska åstadkomma, då är det väldigt tydligt att 2030-målen ligger fast. Och att 2040-målen ska tas fram och att man ska hit the ground running, som von der Leyen skriver. Och det där tror jag är en väldigt viktig signal, därför att det kan ha varit så att delar av politiken
har tänkt att vi kanske inte måste uppfylla de där EU-kraven för att de kanske inte kommer att gälla efter att ett nytt parlament och en ny kommission är på plats. Nu har vi entydigt hela handens pekande från EU-kommissionen. Målen gäller, framöver kommer de att skärpas. Och dessutom har vi nu en historik av att EU har visat sig inte tveka att bötfälla till exempel Ungern när man inte har uppfyllt de kriterier som gäller. Så vi har en överrock att sluta oss mot, och det hjälper oss också i politiken att säga att det liksom inte bara handlar om att vi inte ska bomma nationella mål, utan att det vore väldigt dyrt och trist och pinsamt att inte vara i linje med de krav som EU ställer på oss. Vårt mål är att 2030-målet för transportsektorn, det nationella och numera EUs ESR-krav, ska uppfyllas. Det är en bra bit borta nu. På ett sätt kan man säga att det gör att det är extra värdefullt, alla vi som är med på det här mötet, att vi jobbar, kavlar upp skjortärmarna, skärper oss, levererar ständigt positiva förslag till politiken hur det kan uppnås. Och det är verkligen inte läge att luta sig tillbaka och tänka att det här går vägen bara. Vi har fått jättemånga frågor från i publiken. Några av dem är jag glad att vi har kunnat besvara. Några av dem är jag glad att de har konkretiserat, förtydligat och i något fall till och med korrigerat vad jag berättade nu. Supervärdefullt för de som kan följa det live. Några av frågorna är sådana som inte hantera nu, utan som vi helt enkelt återkommer i till er. Därför att det här är frågor där vi vill ha fortsatt dialog för att bistå att uppnå klimatmålen och att följa svensk lag. Med det så avslutar vi dagens dragning. Jag vill påminna om att vi så småningom har webbinarium där vi går igenom hur man kan använda klimatklivet bäst. Och att vi redan senare idag i miljöutveckling kommer med en fördjupad analys av budgeten punkt för punkt. Och framförallt att vi alltid bara är ett mail, ett mess, ett WhatsApp eller vad man nu kan använda sig av bort för att fördjupa dialogen så att vi vinner tillsammans. Tack så väldigt mycket för att ni har medverkat så aktivt, och framförallt tack för det fina och värdefulla arbete ni gör. Ha det så gott. Tack och hej.